Då ska vi se här. Hur mycket medicin bör Elsa skriva ut recept på om behandlingen omfattar en hel vecka? Och Det här blir också en geometrisk summa där första värdet det är ju 10. Och så sen när vi går från en dag till nästa så halveras ju mängden medicin. Så den här, det här k-värdet det är en halv. Så summan blir då lika med 10 parentes en halv kan vi skriva som 0,5 upphöjt till och en vecka det är sju dagar minus 1 här och så sen har vi 0,5 minus 1 och så sen så tar vi och räknar ut det här 10 och så sen parentes 0,5 upphöjt till 7 minus 1 slut delat med 0,5 minus 1 det är minus 0,5 sådär. Så då räknar vi det. Det är ungefär här då 19,8 gram. Så ungefär 20 gram bör Elsa skriva ut. Så svar. Hon bör skriva ut 20 gram. Sådär. Och det här är också förutsatt att man inte spiller någon medicin utan det här verkligen går att ta på så exakt sätt då.